Hawaii förut, då blommade det här nere, men nu har det blivit sådana där så flygfrön där, tror jag, vad de heter. Blir sådana där. Här är nog förberedelse för att det ska bli sådana höbal här så småningom. Gissar jag på en traktor som kör där och ska göra med sådana fåror där liksom. Höet här liksom. Sådana liksom. Det var väldigt fint det där. Och den blir rejäla. Rejäla sådana här grejer. Ja, vi får se om det... Oj, kommer det lastbil också. Så ska jag ta. Ingen tur jag fick se som det också då. Det kan vara en pion det tror jag. Och med en sån där också där. Jag ska se om han på verkstaden är hemma. Vilkovallen har väl blommat klott sån där. Ja. Jag ska se om jag får ta på han på verkstaden här. Det är på flera ställen när de håller på med grejer med höet vill jag se sen. Det är en av en traktor som kör ner också då på det. Där har vi nog väsa där. Eller västing väsa där för det. Så åker man längre ditåt. Då kommer man till Västerberget sen då. Jag undrar hur många år den här tallen kan vara, tror jag. Den är ganska... Jag ser grenväck typ där, så. Man ser på gottarna som ligger där på marken, man ser att den är ganska... Den verkar ju vara så här, typ 50-60 cm bred, stammen. Så den är nog ganska gammal. Får jag gissa på kanske... Mellan 70 och 90 år kanske. Jag vet inte, men jag gissar på det. Där nu kommer jag. Den står det Yamaha. Men det har nog inte varit transport för Yamaha och el, tror inte jag. Så det kanske motorcyklar, skoter och sånt där kanske. Jag vet inte, jag gissar på det. Alltså så där långt har mopeden gått nu faktiskt. 5264 mil. 5 km 800 meter. Ja, ungefär det riktmärket då. Det är ju rätt långt. Så det blir cirka 1264 mil. Och lite till mer än jorden, jag vet inte vad det är, jorden runt ungefär då, ja, runda 12. Att jag är enkelt och de säger att det är runt 4000 mil åt jorden ungefär då. Jag kan inte de exakta siffrorna, men alltså, det har gått långt. Bra gjort. Ja, exakt, det var 2013 köpte jag den här mopeden. Så att det är då... 11 år då som jag. Som den har burit min vikt troget. Så må man väl säga att det är bra. Det blir fina höbollar sen då. Och det blir nog virke och flis. Från det timmet där de